Liter kan man också uttrycka med hjälp av decimaltal. Så om vi går tillbaka till det vi tittade på i förra filmen här med den här flaskan. Och så har man koll på de här enheterna, hur mycket det var. Då skulle vi kunna dra nytta av det här vi sa om flaskan. Vi visste ju att det var en halv liter. Eller 50 centiliter. Eller för den delen 5 deciliter om man så vill. Då skulle vi kunna skriva det. Den här flaskan innehåller alltså 0,5 liter. Alltså en halv liter. Det visste vi var ju lika mycket som 5 deciliter. Eller om man vill 50 centiliter skulle man kunna kalla det. Så då skriver vi alltså 5 deciliter skrivs alltså som 0,5 liter. Och om vi då tänker en sån här lite större flaska. De brukar ofta innehålla 1,5 liter, alltså 1,5 liter. Och en sån flaska skulle då innehålla 15 deciliter. För 10 deciliter är ju 1 liter. Då måste 15 deciliter vara 1,5 liter, eller 1,5 liter. Om jag då tänker så här, vad skulle 8 deciliter vara i så fall? Hur mycket kan det vara? Jo, då måste det ju vara mindre än 1 liter, eftersom 10 deciliter är 1 liter. Ah, då måste det ju alltså vara 0,8 liter som är lika mycket som 8 deciliter. Eftersom det är mindre än 1 liter, då måste det vara 0 på entalsplatsen där.